Hej! Nu ska vi iväg till Motorcycle Inferno i Munkfors. Sälja lite kläder. Idag är min medhjälpare Penny. Är det första gången du är med? Vi missade ju Inferno förra året, eller hur Penny? Missade vi det? Ja, kommer du ihåg det? För vi missade det. Det är därför vi verkligen vill hit i år. För vi kände att det här är SKRaPs arena. Jaha. Men så kraschade ju upp förra veckan. Så vi var lite oroliga att vi inte skulle komma med. Men det gick ju så bra så då fick väl jag åka då. Och du. Hur många bilar har vi sett på vägen då? 21 bilar än så länge. Ganska lite, eller? Nej. Back on road. Nu har vi landat här och byggt upp vårt lilla camp för dagen. Precis vid ingången. Skönt tar vi ett varv.
Haft upp en halvtimme, sålt ett par jeans, en kepa. Vad tycker du, Penny? Går det bra? Snart kommer FXR-Karl förbi och kolla läget. Då får han stå och hålla i tyglarna lite för att gå runt och filma lite cyklar och kolla lite utställning. Och återkommer. Tjena! Det har gått väldigt bra idag tycker jag. Det har varit väldigt mycket folk. Hur mycket folk kan det ha varit? Typ 800 pers. Supermycket motorcyklar. Bra dag. Motorcycle Inferno. Ja, hej då! Hej då! Nu har du packat ihop. Har du redan sagt hej då? Ja. Okej, nu packar vi ihop. Penny löser. Ses nästa år. Inferno. Ja, hej då!